Annie Lööf är trots sin ringa ålder en rutinerad politiker och en skicklig partiledare. Hon har gjort alla misstag och hon har lärt sig spelets regler. Men nu är hon mammaledig och Anders V. Jonsson vikarierar som partiledare för Centerpartiet. Häromdagen var det partiledardebatt och Jonsson skulle hålla Centerpartiets fana, vilket resulterade i en del klavertramp. Till exempel så tog han upp att Moderaterna har samtalat med Sverigedemokraterna. Och min ärliga och uppriktiga fråga till Ulf Kristersson, det är därför: vad vill Moderaterna med samarbetet med Sverigedemokraterna? Är det här första steget i att bygga ett nytt konservativt block i svensk politik? För det fick han en rejäl smäll på fingrarna. Herr talman, den vikarierande partiledaren för det parti som lovade före valet att absolut aldrig skapa en socialdemokratisk regering och därefter skapade en socialdemokratisk regering, undrar om det har hänt någonting i svensk politik. Jajamensan! Det har hänt någonting i svensk politik. Och sen klagar han på Arbetsförmedlingen inför Jonas Sjöstedt. Och inte minst såg vi hur Arbetsförmedlingen fungerade sämre och sämre. Och det ger ett om möjligt ännu hårdare bakslag. Jag nästan beundrar ditt mod att komma till kammaren och prata om Arbetsförmedlingen som centerpartist. Aj, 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 alltså. Efter att Martin Ådahl varit på ett Timbre-seminarium och fått feeling och tänkt att allting ska privatiseras och sedan utbryter det stora kaoset. Vart på Timbro-föreläsning och fått feeling. Ja, vi får väl se om Annie Lööf avbryter sin mammaledighet efter det här.